Jag snodde min brorsas luftpistol och fjäderbatong. Smög in i lillesyrans rum, klippte håret av hennes Barbie-dockor, tog två mössor och benlindorna som jag hade köpt den där travhästen ifall att vi skulle behöva binda någon. Sen åkte vi in till Gamla stan. Jag hjälpte Gabbe att fästa Barbie-håret under mössan. Hon fick det blonda, jag tog det ljusröda. Jag tog pistolen, hon tog fjäderbatongen. Vi passerade en antikaffär där det satt en kvinna och räknade kassan. Perfekt! Det här är en föreställning som handlar om min uppväxt. Och den handlar om hur jag som tonåring... jag löser det kaoset jag har runt omkring mig med att min pappa super med och tycker att jag är tjock. Så att jag börjar banta. Och självklart också bara för att jag blir så påverkad av alla reklambilder och sånt där. Det kanske man inte blir om man har det tryckt hemma och så, men för mig var det, jag blev jättepåverkad av alla videoomslag och alla, att alla höll på att kommentera ens kropp och sådär. Så att jag började banta och det ledde till att jag sen började knarka, nu blir en skitkort version här. Och sen, så började, sen blev jag tvångsomhändertagen till slut. För att jag blev kriminell och jag knarkade och jag hamnade i massa jobbiga situationer som är, när man bara ser det så här, tar ett utdrag i det så kanske det verkar som att jag är helt dum i huvudet. Men när man i föreställningen så berättar jag om hur liksom allting leder till nästa händelse. Så att jag hoppas att man har sett föreställningen så kanske man är lite mer förstående för att människor kan misslyckas och göra fel och sådär. Vi hade bestämt på festen att vi skulle bryta på finska och heta Sirpa och Ritva. Och det kändes inte riktigt lika roligt längre. Den gråhåriga kvinnan i page kom emot oss och jag tänkte på att hon var väldigt stor, att det skulle bli svårt att binda henne. Vi sa att vi skulle på 60-årskalas och frågade om vi fick titta på en skål. Vad tycker du, Sirpa? Vi måste tänka på saken, Ritva. Sen stod vi där på Stortorget och det kändes så misslyckat. Precis då slår kyrklockan 6 och då säger jag, vi gör det nu. Jag tycker att det är så viktigt, för det handlar inte om mig egentligen, utan det, jag känner att det är så viktigt, för det är faktiskt människors liv det handlar om när man liksom ignorerar och hjälper ungdomar som på olika sätt signalerar att de mår dåligt på olika sätt. Och när vi inte går in och hjälper i tid, för då kommer det kosta enorma summor. För jag har gjort en budget där jag räknat ut vad jag har kostat. Och jag har kostat samhället över 2 miljoner för att det tog sådana... Man alltid väntar tills det är nästan för sent att liksom gripa in. Hade jag fått hjälp tidigare så hade jag bara kostat 130 000 till exempel. Så att, jag hoppas att jag kan använda mig själv som ett exempel på hur man kanske kan gå in och hjälpa ungdomar tidigare.